visst var det. Så kommer jag ihåg ryska posten. Alltså det lekte ni förstås. Vi lekte ryska posten inne i vårat rum. Jaha. Med Teddy och Freddy. Ja, det måste ni ha gjort. Vi satt i din garderob, pussade på varandra. Åh, vad härligt. Det minns jag. Jag var lite kär i dig, tror jag. Åh, var du? Det minns jag. Så klokt. Ja, det var rätt valt.